Hej och välkomna till studion där vi har Bird Palace med oss. De ska spela några låtar och vi ska gå in på djupet med dem. Vilka är Bird Palace? Men jag tänker att de ska få spela en låt. Så får vi prata med dem efteråt. Varsågoda. Tack så mycket, Bird Palace. Ja. Vad kul att ni är med oss i studion. Vad kul att vi fick komma. Ja, härligt. Vi undrar lite, hur skapades Bird Palace? Ja, det var så att vi gick på Kulturama grundskolan. Sen så började jag och Douglas och bara, hej, vi borde göra lite låtar. Startat band. Mm. Vi bara, ja, startat band. Och sen så, ja, har vi kört typ under, sen 2012 säger vi, typ. Ja, det var då, vi startade vår Facebook-sida. Okej. Okay. Det är då det liksom blev officiellt. Ja, det är sant. Ja. Men jag undrar, har ni alltid hetat Bird Palace? Nej. Vi, från början då hette vi Savannah Penguins. Ja. Och det hette vi fram tills ganska nyligen då vi var trötta på det namnet. Vi kände att det är inte riktigt vi längre. Nej. Så vi måste hitta ett nytt namn. Och då kunde vi inte komma på någonting. Så vi bytte bara namn en kort tid till Condom. Mm. Så vi, ja, vi, det var skitkul för oss. Olika reaktioner på det namnet. Ja, folk tog oss inte seriöst, antar jag. Så det, men det, det var ett nice namn. Vi tyckte det var jättekul. Men, ja. Ja, det var. Men hur kom ni på namnet Bird Palace sen då? Ja, det fortsätter ju på någon slags fågeltema. Liksom. Vi var ju pingviner, men sen så var vi vuxna nog att kunna flyga upp. Liksom. Flyga till en ny plats. Ja. Det var väl så att vi gick runt på savannen och så, utan att bara
hittade ingenstans att bo liksom. Eller det fanns ingen, vi hittade ingen tillhörighet någonstans, så vi byggde ett palats. Ja, precis. Till alla fåglar. Till alla fåglar, bara, istället för bara pingviner liksom. Ja. Men jag tänker att vi ska låta jag få spela en till låt. Mm. Så pratar vi mer efter det. Ja. Vilken låt ska vi spela? Tack så mycket, Bird Palace. Otroligt bra låt. Ja, tack så vad heter den? Mogambo heter den. Mogambo. Det är vår första singel. Ja, den finns på Spotify. Det är swahili, eller hur? Ja. Vad betyder det? Det betyder kärlek, va? Passion. Passion betyder det. Ja, och typ lite sex också, tror jag. Ja. Jag tror det är att det
vilket språk var det? Swahili, så är det passion. Mm. Men så har det tydligen blivit slang för sex också. Vi kollade upp på Urban Dictionary. Mm-hmm. Så jag sa, ja, det funkar. Det var dock efter, det var en... efter konstruktion. Ja, ja, precis. Ja. Så det funkade skitbra i slutet. Mm. Ja, vi bara hittar på ett namn, så här, arbetsnamn typ. Så bara fick den heta det, så råkar det betyda det också. Passion, och det, är liksom, det passar perfekt. Det är jättemärkligt. Ja. Men då kanske nästa fråga blir perfekt tajmad då. Men jag undrar, vad har ni för budskap i era låttexter och i musiken? Oj, det är ofta mycket alltså, sociala sammanhang. Alltså relationer, kärlek och... Typ vad sådana sånt som vi råkar ut för. Ja. Kanske. Mm. Vad brukar det vara? Ja. Vi ska spela en låt på slutet som heter Nobody Wanna. Ja, det... Och den handlar om att ingen vill följa med en hem från klubben. Så det är en sån sak. Ja, men alltså sådana saker. Alltså, det är rätt vardagliga grejer, men det är ju liksom... Det är ju problem för oss. Det är ju liksom, det är problem. Det är saker som vi mår dåligt över. Men ni nämnde tidigare att ni kanske hämtade inspiration från vardagliga sammanhang. Mm. Vad mer hämtar ni inspiration ifrån? Jag tänker att en del blir inspirerade av fåglar som kvittrar i träden, en del av moln. Liksom, vad får ni inspiration ifrån? Alltså, jag blir typ inspirerad bara av att liksom leva med er. Typ, vi är med varandra hela tiden, vi bor med varandra och vi pluggar med varandra. Liksom, det, där baserar vi mycket idéer ifrån. Bara liksom sånt som kommer upp när man är med varandra och snackar och har kul. Liksom. Vad tråkigt. Mm. Ja, det kom ju ut från allting liksom. Ja, så var alla olika, alla lyssnar ju på lite olika saker också sånt där, så liksom alla kom med sin egen liksom del till det. Mm. Ja. Ja. Men jag tänker att det är dags för en till låt. Ja. Yeah. Hit it. You are
Yeah. Tack så mycket. Fantastiskt duktiga. Ja, tack. Ja, jag har lite fler frågor om bandet. Ja. Och jag undrar, vad är det bästa minnet ni har tillsammans som band? Shit. Jag tycker att bra minne var när vi spelade i Amsterdam. Men då, de var inte Adam, var inte Adam med. Jag kan fortfarande ha bra minne. Var det det bästa kanske? Va? För att Adam inte var med. Ja, det var det bästa fan. Nej. Nej. Okej, kom igen nu. Ja, men jag hade någonting. Men sen så, nu tänker jag bara på att Amsterdam och... Nej. Ja. Jo, men alltså det är väl snarare... Jag skulle säga det bästa minnet. Det är lite vagt i och för sig, men alltså att vi flyttade hit. Att, vi kommer från Stockholm ursprungligen. Och det är... Alltså det här läsåret då som vi har varit här i Dalarna har gett oss så mycket. Vi alla blivit... bättre vänner. Vi har blivit mycket bättre på att spela. Ja, jag tror att... Det är extremt interna också. Så här. Så ibland kan det vara svårt, får man höra sig från utomstående, att förstå vad det är vi säger. För vi bara har lärt oss ett nytt språk. Liksom. Ja, men ja, det är sant. Mm. Det kanske är det bästa minnet är tiden som vi har spenderat här. Än så länge skulle jag säga. Mm. Det har gynnat oss jättemycket. Vi har inte hunnit göra så jättemycket. Jag tycker det är ett bra svar. Ja, det tycker jag också. Men vi har bara gjort saker. Vi har bara gjort saker. Men om ni skulle jobba med en valfri artist och samarbeta, vem skulle detta då vara? Oj. Ja, det tror jag skiljer sig åt från alla bandmedlemmar. Ja, få höra då. Mm, det är säkert vill du börja. Ja, alltså jag skulle vilja jobba med... Nej... Nej, men jag skulle vilja jobba med... Just nu är jag lite inne på Gustav Norén. Okay. Han är ju kroken också, så det är inte omöjligt att man sätter på honom. Nej, precis. Men jag har blivit ganska inspirerad av honom på senare tid. Mm. Så jag skulle vilja träffa honom. Ja. Jobba med honom. Ja, alltså det skulle typ... Winnerbäck. Nej. Alltså spela med typ så här och alltså spela med, jag skulle vilja spela med Heinz. Ja. Det skulle vara roligt att förbanna till typ. Ja, okay. jag skulle så jättegärna vilja spela med Mac DeMarco. Okay. Han är underbar. Gör jättebra musik. Det skulle vara en ära för göra det. Mm. Yeah, Mac DeMarco. Woo. Yeah. Jag är väldigt stort fan av Tame Impala. Så jag skulle väldigt gärna vilja jobba med Kevin Parker. Okay, eller typ Mark Ronson. Eller någon så här stor producent. Vad är Sintern Gum? Sintern Gum. Jay Watson. Nej, men, han. Ja. Men ja, någon av dem. Intressant. Vi går vidare. King Gizzard and Lizard Wizard ska jag vilja. Okej, den är... En tredje trummis. De lär ju vara på. Ja, de lär vara på. Det är ett band som har två trummisar. Jaha. Ja. Då skulle jag inte banga på heller faktiskt. Sudeki Stank. Per Gessle. Annars? Ja, Gessle. Adam. Du tycker om Per Gessle. Ja. Nej. Låsa in honom i hans studio. Det skulle då jag göra. Ni är ett härligt gäng. Verkar. Det är otroligt kul att liksom få uppleva. Men jag tänker så här, om ni bandet skulle vara fast på en öde ö, vem skulle dö först och vem skulle överleva längst? Oj. Alltså vi säger typ att Isak skulle dö först, tror jag. Vi brukar varför ha så här, han har dumma idéer. Ja, fast på en öde ö vet jag inte om det skulle kunna lika gärna vara en smart idé. Fast antagligen inte. Eller alltså. Du skulle komma på någon så här räddningsplan som du vill att vi ska följa med på. Ja, som ni inte skulle följa med på, så skulle jag räddas och ni skulle dö kvar. Men du skulle ju rädda oss sen efter, eller? Ja, kanske. Så det är Isak som dör först? Ja, det är... Och sen Dogge för att han är gluten. Men vadå, hur mycket sad finns det där liksom? Jag vet inte. Jag tror det är ganska glutenfritt. Bara allmänt dåliga magar. Ja, det är ju... Vem skulle överleva längst? Det är jag. Nej. Inte? Jag har ingen aning faktiskt. Ludde känns skulle leva ganska bra. Jag vet inte varför, men jag tror jag också faktiskt. Jag tror fan inte dö alltså.
Jag tror inte. Jag tror fortfarande jag. Jag tror på mig själv också. Ja, jag tror på mig själv. Ja. Jag tror också jag. Ja. Jag skulle nog känna att jag skulle ge upp ganska tidigt. Ja, jag, i och för sig. Nej, jag skulle fortsätta. Ja. Jag skulle nog dock mista förståndet väldigt snabbt. Vi kanske skulle döda varandra. Ja. Mm. Det skulle vi lugnt göra. Ja. Eller dö med varandra. Mm. Vi skulle vara din idé. Vi skulle vara din idé. Så istället för att döda varandra så dör vi alla tillsammans. Vi alla ska hänga oss samtidigt. Så hoppar alla förutom dig. Så bara. Exakt. Bara så du kan vinna den här... den här grejen. Vi tänkte ta och avsluta strax. Men vi undrar, vad kan man lyssna på er någonstans? Vi finns på Spotify. Spotify. Yeah. Soundcloud. Bandcamp, YouTube, iTunes. Har sagt Soundcloud? Verkligheten. Ja, är bäst. Det är vi är stora fan av verkligheten faktiskt. Ja, väldigt bra sociala medier. Där IRL. Okej. Man kan hålla utkik efter den här lilla fågeln på gatan också. Det är våran sticker, våran logga. Oj, du hade det mycket förberett. Fint. Nice. Snyggt. Kan ta det sen. Ja, men då är det kanske dags att avsluta nu. Tack så mycket för att ni har varit med oss här i studion. Och varsågoda att spela er sista låt. Ja, tack för att vi fick komma. Det här är då den låten som Ludvig nämnde. Nobody wanna, ingen vill följa med en hem. No.